Det här är Lovecraft på svenska. En podd där jag, Fredrik Johansson, läser in mina egna översättningar av skräckförfattaren H.P. Lovecrafts berättelser. Vi börjar från början i den ordning de skrevs, och fokus ligger på de berättelser med kopplingar till Cthulhu-mytologin, men det kan smita med andra saker också. En stående varning om de här berättelserna är att de stundtals innehåller rasistiskt och förlegat språkbruk. Mer om mina tankar kring detta finns att läsa på poddens hemsida. Dagens avsnitt är den femte och avslutande delen av Viskaren i mörkret från 1930. I det mörklagda rummet har Wilmart slutligen träffat Akeley, som visar sig vara i ett dåligt skick där han sitter hopkrupen i en fåtölj, klädd i en morgonrock och med det bleka, livlösa ansiktet insvept i en gul halsduk. Rösten är svag och han är endast förmögen att kommunicera med viskningar. Men de viskningarna berättar om allt och mer därtill som han endast vågat antyda för Wilmart i sina brev. Mycket om jordens gömda historia avhandlas och de yttres ursprung och avsikter förtäljs. Akeley är dock inte ensam i rummet, och efter ett samtal med en mänsklig hjärna i en cylinder som interagerar med världen via mekaniska instrument erbjuds Wilmart att utforska universum tillsammans med sin vän med allt vad det innebär. Överväldigad av alla avslöjanden som getts drar sig Wilmart tillbaka för natten, men känslan av att något undanhålls och att allt inte står rätt till växer sig starkare. Han beslutar sig för att följande dag lämna Vermont så snart det är möjligt och lägger sig nu i sängen, gripande sin revolver och ficklampa för att vänta ut natten i den isolerade bondgården. God lyssning. Viskaren i mörkret, del 5. 8. Fråga mig inte hur länge min oväntade slummer varade, eller hur mycket av det som följde som var en ren dröm. Om jag säger er att jag vaknade vid en viss tid och hörde och såg vissa saker, så kommer ni bara att svara att jag inte vaknade då, och att allt var en dröm fram till det ögonblick då jag rusade ut ur huset, snubblade till skjulet där jag hade sett den gamla Forden och kommenderade det uråldriga fordonet för ett galet, planlöst lopp över de hemsökta kullarna som slutligen förde mig efter timmar av skakande och slingrande genom skogshotade labyrinter till en by som visade sig vara Townsend. Ni kommer naturligtvis också att avfärda allt annat i min rapport och förklara att alla bilder, inspelade ljud, cylinder och maskinljud och liknande bevis var delar av rent bedrägeri som utövades på mig av den försvunne Henry Akeley. Ni kommer till och med antyda att han konspirerade med andra excentriker för att utföra en fånig och komplicerad bluff. Att han fick expressförsändelsen borttagen i Keene och att han lät Noyce göra den där skrämmande vaxinspelningen. Det är konstigt dock att Noyce inte ens nu har identifierats, att han var okänd i någon av de byarna nära Akeleys plats, även om han måste ha varit frekvent i regionen. Jag önskar att jag hade stannat upp för att memorera registreringsnumret på hans bil, eller kanske är det bättre, trots allt, att jag inte gjorde det. För jag vet, trots allt ni kan säga, och trots allt jag ibland försöker säga till mig själv, att avskyvärda yttre influenser måste ligga lurande där i de halvt okända kullarna, och att de influenserna har spioner och emissarier i människans värld. Att hålla sig så långt borta som möjligt från sådana influenser och sådana emissarier är allt jag begär av livet i framtiden. När min frenetiska berättelse skickade en sheriffgrupp till gården var Akeley borta utan att lämna ett spår. Hans lösa morgonrock
gula halsduk och fotbandage låg på golvet i arbetsrummet nära hans hörnfåtölj, och det kunde inte avgöras huruvida några andra av hans kläder hade försvunnit med honom. Hundarna och boskapen var verkligen försvunna, och det fanns några märkliga kulhål både på husets exteriör och på några av väggarna inomhus. Men utöver detta kunde inget ovanligt upptäckas. Inga cylindrar eller maskiner. Inget av bevisen som jag hade tagit med i min resväska. Ingen udda odör eller känsla av vibration. Inga fotspår på vägen. Och inget av de problematiska sakerna som jag skymtade på slutet. Jag stannade en vecka i Brattleboro efter min flykt och gjorde förfrågningar bland folk av alla slag som hade känt Akeley. Och resultaten övertygade mig om att saken inte är något påhitt av dröm eller inbildning. Akeleys udda inköp av hundar och ammunition och kemikalier och klippningen av hans telefonledningar är dokumenterade. Medan alla som kände honom, inklusive hans son i Kalifornien, medger att hans enstaka kommentarer om märkliga studier hade en viss konsekvens. Pålitliga medborgare tror att han var galen och förkunnar utan tvekan alla rapporterade bevis som ren bluff som utarbetats med vansinnig list och kanske med hjälp av excentriska bundsförvanter. Men det lägre stående lantfolket håller fast vid hans uttalanden i varje detalj. Han hade visat några av dessa bönder sina fotografier och den svarta stenen och hade spelat den avskyvärda inspelningen för dem. Och de sa alla att fotspåren och den surrande rösten var som de som beskrivs i nedärvda legender. De sa också att misstänksamma syner och ljud hade uppmärksammats allt mer runt Akeleys hus efter att han hade hittat den svarta stenen, och att platsen nu undveks av alla utom brevbäraren och andra oberörda, envisa människor. Dark Mountain och Round Hill var båda notoriskt hemsökta platser, och jag kunde inte hitta någon som någonsin noggrant utforskat ändera. Enstaka försvinnanden av infödda genom hela distriktets historia var välbelagda, och dessa inkluderade nu semivagabonden Walter Brown, som Akeleys brev hade nämnt. Jag stötte till och med på en bonde som trodde att han personligen hade skymtat en av de udda kropparna vid översvämningen i den svullna West River, men hans berättelse var för förvirrad för att vara riktigt värdefull. När jag lämnade Brattleboro beslutade jag mig för att aldrig åka tillbaka till Vermont, och jag känner mig ganska säker på att jag kommer att hålla mitt beslut. De där vilda kullarna är säkerligen utposten för en fruktansvärd kosmisk ras som jag tvivlar på allt mindre sedan jag läste att en ny, nionde planet har skymtats bortom Neptunus, precis som de influenserna hade sagt att den skulle skymtas. Astronomer, med en ohygglig lämplighet som de föga misstänker, har döpt denna sak till Pluto. Jag känner utan tvekan att den är inget mindre än förmörkade Yuggoth. Och jag ryser när jag försöker räkna ut den verkliga anledningen till att dess monströsa invånare önskar att den ska bli känd på detta sätt vid denna speciella tid. Jag försöker fåfängt försäkra mig själv att dessa demoniska varelser inte gradvis leder fram till någon ny policy som skadar jorden och dess normala invånare. Men jag måste fortfarande berätta om slutet på den hemska natten på gården. Som jag har sagt, följer jag slutligen in i en orolig slummer. En slummer fylld med delar av drömmar som involverade monströsa landskapsglimtar. Precis vad som väckte mig kan jag ännu inte säga, men att jag verkligen vaknade vid denna givna tidpunkt känner jag mig väldigt säker på. Mitt första förvirrade intryck var av smygande, knarrande golvbrädor i hallen utanför min dörr och av ett klumpigt, dovt fumlande vid haspen. Detta upphörde dock nästan genast
så att mina riktigt tydliga intryck började med rösterna som hördes från arbetsrummet nedan. Det verkade finnas flera talare och jag bedömde att de var inbegripna i konversation. När jag hade lyssnat några sekunder var jag klarvaken, för rösternas beskaffenhet var sådan att den gjorde all tanke på sömn befängd. Tonerna var märkligt varierande och ingen som hade lyssnat på den där förbannade fonografinspelningen kunde hysa några tvivel om beskaffenheten hos åtminstone två av dem. Även om tanken var ohygglig visste jag att jag var under samma tak med namnlösa saker från den avgrundsdjupa rymden. För de två rösterna hade omisskännligt det hädiska surrande som de yttre varelserna använde i sin kommunikation med människor. De två var individuellt olika. Olika i ton, accent och tempo. Men de var båda av samma förbannade huvudsakliga slag. En tredje röst var otvivelaktigt den av en mekanisk uttalsmaskin kopplad till en av de lösgjorda hjärnorna i cylindrarna. Det rådde lika lite tvivel om det som om surrandet. För den höga, metalliska, livlösa rösten från föregående kväll med sitt tonlösa, uttryckslösa skrapande och skramlande och sin opersonliga precision och överläggning hade varit fullkomligt oförglömlig. För en stund stannade jag inte upp för att ifrågasätta om intelligensen bakom skrapandet var den identiska som tidigare hade talat med mig. Men kort därefter reflekterade jag över att vilken hjärna som helst skulle avge röstljud av samma kvalitet om den kopplades till samma mekaniska talproducent. De enda möjliga skillnaderna skulle vara i språk, rytm, hastighet och uttal. För att fullborda den underjordiska överläggningen fanns det två faktiskt mänskliga röster. Den ena, det grova talet av en okänd och uppenbarligen lantlig man, och den andra, de milda bostontonerna från min dåvarande guide, Noyce. När jag försökte fånga de ord som det kraftigt utformade golvet så förbryllande fångat upp, var jag också medveten om en hel del rörelse och skrapande och släpande i rummet nedanför, så att jag inte kunde undgå intrycket att det var fullt av levande varelser. Många fler än de få vars tal jag kunde urskilja. Den exakta karaktären av dessa rörelser är extremt svår att beskriva, för väldigt få bra grunder för jämförelse existerar. Föremål verkade då och då röra sig genom rummet likt medvetna varelser, ljudet av deras fotsteg som har något över sig som ett löst klapprande på hårda ytor, som av kontakten mellan illa samordnade ytor av horn eller hårt gummi. Det var, för att använda en mer konkret men mindre exakt jämförelse, som om folk med lösa, splittrade träskor skakade och skramlade omkring på det polerade brädgolvet. Om karaktären och utseendet på de som var ansvariga för ljuden ville jag inte spekulera. Inom kort insåg jag att det skulle vara omöjligt att urskilja någon sammanhängande diskurs. Enstaka ord, inklusive namnen på Akeley och mig själv, flöt då och då upp, särskilt när de uttalades av den mekaniska talproducenten. Men deras sanna betydelse gick förlorade i brist på en kontinuerlig kontext. Idag vägrar jag att dra några definitiva slutsatser från dem, och till och med deras skrämmande effekt på mig var en av antydan snarare än en av uppenbarelse. En fruktansvärd och onormal konklav, kände jag mig säker på, var samlad under mig. Men för vilka chockerande överläggningar kunde jag inte säga. Det var märkligt hur denna obestridda känsla av det elakartade och det blasfemiska genomsyrade mig trots Akeleys försäkringar om de från utsidans vänlighet. Med tålmodigt lyssnande började jag tydligt kunna skilja mellan röster, även om jag inte kunde förstå mycket av vad någon av rösterna sa. Jag tyckte mig fånga upp vissa typiska känslor hos några av talarna.
En av de surrande rösterna till exempel hade en omisskännlig ton av auktoritet, medan den mekaniska rösten, trots sin konstgjorda ljudstyrka och regelbundenhet, tycktes vara i en position av underordnad och vädjande. Noise-toner utstrålade en slags försonande atmosfär. De andra kunde jag inte göra några försök att tolka. Jag hörde inte Eiklis välbekanta viskning, men jag visste väl att ett sådant ljud aldrig skulle kunna tränga igenom mitt rums solida golv. Jag ska försöka sätta ner några av de få osammanhängande orden och andra ljud jag fångade upp och märka ordens talare så gott jag kan. Det var från talmaskinen som jag först kunde urskilja några igenkänningsbara fraser. 40 över mig själv. Skickade tillbaka breven och inspelningen. Slut på det. Tagit in. Att se och höra. Förbannat. Obestämd kraft, trots allt. Ny glänsande cylinder. Store Gud. Dags att vi slutade. Liten och mänsklig. Eklig. Gärna. Säger. Njalladåtep. Ulmart. Inspelningar och brev. Billigt drägeri. Jakutun. Harmlös. Lugn. Några veckor. Teatralisk. Sa till er förut. Ingen anledning. Ursprungliga planen. Effekter. Noise kan vakta. Round hill. Ny cylinder. Noise bil. Väl. Alla era. Här nere. Resten. Flera röster på en gång i oskiljaktigt tal. Många fotsteg. Inklusive det egendomliga lösa ryckandet eller skramlandet. Ett märkligt sorts flaxande ljud. Ljudet av en bil som startar och försvinner. Tystnad. Det är kontentan i vad mina öron gav mig när jag låg stel på den där konstiga sängen på övervåningen i den hemsökta bondgården bland de demoniska kullarna. Låg där, fullt påklädd, med en revolver i ett hårt grepp i min högra hand och en ficklampa gripen i min vänstra. Jag blev, som sagt, klarvaken, men en slags obskyr förlamning höll mig icke desto mindre orörlig tills långt efter att de sista ekorna av ljuden hade dött bort. Jag hörde det träiga, betänksamma tickandet från den gamla Connecticut-klockan någonstans långt där nedanför och kunde till sist urskilja den oregelbundna snarkningen från en sovande. Eiklie måste ha slumrat till efter den märkliga sessionen och jag kunde mycket väl tro att han behövde det. Vad jag skulle tänka eller göra var mer än vad jag kunde bestämma mig för. När allt kom omkring, vad hade jag hört utöver saker som tidigare information kan ha fått mig att förvänta mig? Hade jag inte vetat att de namnlösa från utsidan nu hade fritt inträde till gården? Utan tvekan hade Eiklie blivit överraskad av ett oväntat besök från dem. Ändå hade något i den fragmentariska diskursen kylt mig omåttligt, väckt de mest groteska och hemska tvivel och fått mig att önska innerligt att jag fick vakna upp och bevisa att allt var en dröm. Jag tror att mitt undermedvetna måste ha fångat upp något som mitt medvetande ännu inte har insett. Men hur var det med Eiklie? Var han inte min vän? Och skulle han inte ha protesterat om någon menade mig illa? Det fridfulla snarkandet nedanför verkade förlöjliga alla mina plötsliga intensifierade rädslor. Var det möjligt att Eiklie hade utnyttjats och använts som ett lockbete för att locka mig in bland kullarna med breven och bilderna och fonografinspelningen? Menade dessa varelser att uppsluka oss båda i en gemensam undergång eftersom vi hade fått kommit att veta för mycket? Återigen tänkte jag på det abrupta och onaturliga i den förändringen i situationen
som måste ha inträffat mellan Eiklis näst sista och sista brev. Något, sa min instinkt mig, var fruktansvärt fel. Allt var inte som det verkade. Det där fräna kaffet som jag avvisade, hade det inte gjorts ett försök från någon gömd okänd entitet att droga det? Jag måste tala med Eikli på en gång och återställa hans känsla för proportioner. De hade hypnotiserat honom med sina löften om kosmiska uppenbarelser, men nu måste han lyssna till förnuft. Vi måste ta oss ur det här innan det var för sent. Om han saknade viljestyrkan att göra en flykt mot frihet, skulle jag tillhandahålla det. Eller om jag inte kunde övertala honom att åka, kunde jag åtminstone åka själv. Han skulle säkert låta mig ta hans Ford och lämna den i ett garage i Brattleboro. Jag hade lagt märke till den i skjulet. Dörren var lämnad olåst och öppen nu när faran ansågs förbi, och jag trodde att det fanns en god chans att den skulle vara redo för omedelbar användning. Den tillfälliga ogillan mot Eikli som jag hade känt under och efter kvällens samtal var helt borta nu. Han var i en position mycket som min egen, och vi måste hålla ihop. Eftersom jag kände till hans opassliga tillstånd hatade jag att väcka honom vid denna tidpunkt, men jag visste att jag måste. Jag kunde inte stanna på denna plats till morgonen som saken var. Slutligen kände jag att jag kunde agera och sträckte mig kraftigt för att återta kontrollen över mina muskler. Jag reste mig med en försiktighet mer impulsiv än avsiktlig, hittade och tog på mig min hatt, tog min resväska och började gå ner för trappen med ficklampans hjälp. I min nervositet höll jag revolven i min högra hand då jag kunde hantera både resväska och ficklampa med min vänstra. Varför jag vidtog dessa försiktighetsåtgärder vet jag inte riktigt, eftersom jag redan då var på väg att väcka den enda andra boende i huset. När jag halvt smög ner för den knarrande trappan till den nedre hallen kunde jag höra den sovande tydligare och märkte att han måste vara i rummet till vänster om mig. Vardagsrummet som jag inte hade varit inne i. På min högra sida fanns den gapande svärtan från arbetsrummet där jag hade hört rösterna. När jag tryckte upp den olåsta dörren till vardagsrummet spårade jag en väg med ficklampan mot källan till snarkningen och vände slutligen strålarna mot den sovandes ansikte. Men i nästa sekund vände jag hastigt bort dem och påbörjade en kattliknande reträtt till hallen, min försiktighet denna gång härrörd från både förnuft såväl som instinkt. För den sovande på soffan var inte Eikli alls, utan min förutvarande guide, Noise. Precis vad den verkliga situationen var kunde jag inte gissa, men sunt förnuft sa mig att det säkraste var att ta reda på så mycket som möjligt innan någon väcktes. När jag återgick till hallen stängde och spärrade jag tyst dörren till vardagsrummet efter mig och minskade därigenom chanserna att väcka Noise. Jag gick nu försiktigt in i det mörka arbetsrummet där jag förväntade mig att finna Eikli, vare sig han sov eller var vaken, i den stora hörnstolen som uppenbarligen var hans favoritplats. När jag gick fram fångade strålarna från min ficklampa det stora mittbordet och avslöjade en av de helvetiska cylindrarna med syn- och hörmaskinerna inkopplade och med en talmaskin stående i närheten, redo att anslutas när som helst. Detta, tänkte jag, måste vara den inneslutna hjärnan som jag hade hört tala under den fruktansvärda konferensen, och för en sekund fick jag en pervers impuls att fästa talmaskinen och se vad den skulle säga. Den måste, tänkte jag, vara medveten om min närvaro även nu, eftersom syn- och hörselanordningarna inte kunde undgå att avslöja strålarna från min ficklampa och det svaga knarrandet från golvet under mina fötter. Men i slutändan vågade jag inte beblanda mig med saken. Jag såg i förbifarten att det var den nya, glänsande cylindern med Eiklis namn på, som jag hade lagt märke till på hyllan tidigare på kvällen,
och som min värld hade sagt till mig att inte besvära mig om. När jag ser tillbaka på det ögonblicket kan jag bara ångra min timidhet och önska att jag djärvt hade fått apparaten att tala. Gud vet vilka mysterier och hemska tvivel och identitetsfrågor det kunde ha klarat upp. Men det kan vara barmhärtigt att jag lät den vara. Från bordet riktade jag min ficklampa till hörnet där jag trodde att Eikli befann sig, men fann till min förvirring att den stora fåtöljen var tom på någon sovande eller vaken människa. Från sätet till golvet hängde den voluminösa, välbekanta gamla morgonrocken, och nära den på golvet låg den gula halsduken och de väldiga fotbandagen som jag hade tyckt var så udda. Medan jag tvekade och strävade efter att gissa var Eikli kunde vara och varför han så plötsligt hade kasserat sina nödvändiga sjukrumsplagg, observerade jag att den konstiga odören och känslan av vibration inte längre fanns i rummet. Vad hade varit deras orsak? Märkligt nog slog det mig att jag bara hade lagt märke till dem i Eiklis närhet. De hade varit starkast där han satt, och helt frånvarande förutom i rummet med honom eller precis utanför dörrarna till det rummet. Jag stannade till, lät ficklampan vandra omkring i det mörka arbetsrummet och sökte i min hjärna efter förklaringar hur händelserna hade utvecklats. Om jag ändå tyst hade lämnat platsen innan jag lät ljuset vila på den lediga stolen. Som det visade sig lämnade jag inte platsen tyst, utan med ett dämpat skrik som måste ha stört, men som inte riktigt väckte den sovande vaktposten på andra sidan hallen. Det skriket och Noys fortfarande oavbrutna snarkande är de sista ljuden jag någonsin hörde i den där morbid kvävda bondgården under den svartskogsbevuxna krönen av ett hemsökt berg. Det fokuset av transkosmisk fasa mitt bland de ensamma gröna kullarna och förbannelsemumlande bäckarna av ett spektralt rustikt land. Det är ett under att jag inte tappade ficklampa, resväska och revolver i min vilda rusning, men på något sätt misslyckades jag med att tappa någon av dessa. Jag lyckades faktiskt ta mig ut ur det där rummet och det där huset utan att göra något mer oväsen, släpade mig och mina ägodelar säkert in i den gamla forden i skjulet och satte det där arkaiska fordonet i rörelse mot någon okänd säker plats i den svarta, månlösa natten. Åkturen som följde var ett delirium som från Poe eller Rimbaud eller teckningarna av Doré, men till slut nådde jag Townsend. Det är allt. Om mitt förstånd fortfarande är orubbat har jag tur. Ibland är jag rädd för vad åren kommer att föra med sig, speciellt eftersom den nya planeten Pluto så märkligt har upptäckts. Som jag har antytt lät jag min ficklampa vandra tillbaka till den lediga fåtöljen efter att den cirkulerat runt i rummet. Då märkte jag för första gången närvaron av vissa föremål i sätet som gjordes oansenliga av de intilliggande lösa väcken från den tomma morgonrocken. Detta är föremålen, tre till antalet, som utredarna inte hittade när de kom senare. Som jag sa i början fanns det ingenting av faktisk visuell fasa kring dem. Problemet låg i vad de fick en att dra för slutsatser. Även nu har jag mina stunder av halvt tvivel. Stunder då jag halvt accepterar skepsisen hos dem som tillskriver hela min upplevelse till drömmar och nerver och villfarelser. De tre sakerna var förbannat skickliga konstruktioner av sitt slag och var försedda med geniala metallklämpor för att fästa dem i organiska utväxter som jag inte vågar göra någon gissning om. Jag hoppas innerligt att de var vaxprodukter av en mästerkonstnär, trots vad min innersta rädsla säger mig. Store Gud, den där viskaren i mörkret med sin morbida odör och vibrationer. Trollkarl, emissarie,
bortbyting från utsidan. Det där hemska, undertryckta surrandet. Och hela tiden, i den där nya glänsande cylindern på hyllan. Stackars jävel. Storslagna, kirurgiska, biologiska, kemiska och mekaniska skicklighet. Försakerna i stolen, perfekta till minsta, subtila detalj av mikroskopisk likhet eller identitet. Var ansiktet och händerna av Henry Wentworth Akeley. Du har lyssnat på den femte och avslutande delen av Viskaren i mörkret. En berättelse av Howard Phillips Lovecraft som skrevs mellan februari och september 1930 och som publicerades för första gången i augusti 1931 i Weird Tales, det första numret av den 18:e utgåvan. Den svenska översättningen och inläsningen är gjord av mig, Fredrik Johansson. Tack för att du har lyssnat.